här år nummer två. Därför att förra året så var ju så här, kände mig så här, lite så här, ska jag tränga mig in i det här? Och det blev jättetrevligt och det har varit lika trevligt år. Sen väntar jag fortfarande på en utmaning i golfen. Så att, när jag är jättetrevligt ordnat, jag är en speciellt tack till Fredrik och Rickard. Era lektioner är fantastiska. Så att, verkligen. Det är mycket bra råd och goda idéer och sådär. Så det är okej. Det är praktiserat. En liten historia. En historia? Ja, det är en historia. Ja. Och så spontant. Jag har faktiskt ingen så här som jag kan berätta. Nej, jag får passa det. Du får lov för då. Ja, men se till att spela dåligt då så jag vinner. Det gör vi. Och det är tack så hemskt mycket för ett trevligt... Tack.